Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom en hel del i stora drag om vad som pågick i USA, gisslan och vapenaffärer med Iran. Vi placerade in Barbara Honeggers bok Oktober surprise i sin rätta tidsmässiga och mycket relevanta händelserika kontext med en era som kantades av krig, vapen, smugglingar och mörkläggningar. Vi försökte ännu en gång gå på djupet i det som Barbara tog upp kortfattat om den svenska kopplingen och hittade många mycket intressanta detaljer som i mångt och mycket helt stödde både Rickard Reves uppgifter men också vad Arnold Sundqvist berättade om att han varit med om. Det handlade ännu en gång om hur mycket skada som de svenska Robot 70 med amerikanska komponenter gjorde mot fraktfartyg och patrullbåtar i Persiska golfen. I denna del tar vi vid och försöker kliva ner i djupet i vad som utspelar sig bland händelserna i boken. Vi kommer att försöka fortsätta utveckla teorin om att det trots allt var i samband med Palmemordet som Sverige fick en utbildning i hur en mörkläggning går till när den nödvändiga svenska mörkläggningen blev ett faktum. Vi fortsätter att gräva i de personer som var delaktiga i händelser och vilka som var beslutsfattare. Ännu en gång är det en del text att gå igenom, men jag hoppas att kunskapsnivån nu har stärkts så pass mycket hos kanalens följare att ni inte har några problem att följa med i resonemangen och främst parallellerna med vad som senare hände runt Palmemordet. Vi börjar såklart med den personen som enligt Chip Tatum beställde mordet på Olof Palme, vicepresidentkandidaten vid tiden för valet 1980, som även här hade en av de viktigaste rollerna i samband med att Ronald Reagan fick vara den skådespelande frontfiguren som president. Så, för att även förstå vicepresidenten Bush, om det nu var så att han fattade beslutet att Palme skulle elimineras, så ger boken många belägg för att hans synsätt och sätt att agera mycket väl kan ligga i linje med ett sådant beslut. Speciellt som tiderna var rena vilda västern. Vi återkommer till källan i som hade uppgifter om Palmemordet i tidigare inlägg. En källa med många kopplingar till just CIA. Källan får frågan om varför han nu lämnar uppgifter om Bushs inblandning i saker. Vi läser. When asked why he was going public with what he knew, Mr. Y gave two straightforward and immediate answers. First, he said there was a faction in the CIA that was angry at the way George Bush had hung his boys out to dry. There are a dozen guys in prison who have no reason being there, he said. They were just following orders, a lot on Contra/drug raps, and others for bank fraud. When a covert operation gets blown, the agency lets its agents take the rap along with the guys they've penetrated. It happened to me once, and I didn't appreciate it. Bush doesn't care what happens to his own people. I'm angry and so are a lot of other guys in the agency, he explained. Y's second reason for going public, he said, was to protect the state of Israel.
A lot of people would like to hang the Iran/Contra operations on the Israelis, he said. But the Saudis were even more centrally involved. And anybody with half a brain can see that the October surprise deal wasn't for Israel's benefit. We did have the Exodus operation, getting Iranian Jews out of Iran in exchange for arms and intelligence. But the big fish had to do with winning the 1980 election. George Bush hade alltså inga som helst problem att kasta personer under bussen om det behövdes. Till och med i fängelse. Vi snackar alltså till och med personer i CIA som bara följde order. Det gick alltså hur lätt som helst att göra sig av med personer av olika skäl, som att ge dem ett uppdrag och sedan sätta dit dem för något. Vi har ju redan hört om hur William Herman blev tagen med stulna sedlar och blev satt i fängelse, trots att han sagt att det var ett uppdrag han fått. Det finns också uppgifter på att Bush såg allt som topphemliga uppdrag som bara skulle lösas till varje pris. Och det finns en tydlig linje i att uppdragen är viktigare än de personer som ska genomföra dem och att det får sedan offras för att skydda uppdragets hemlighet till varje pris. Det finns en tydlig militärisk gång i att information bara delas för det uppdraget i en ny tonårbasis, vilket andas väldigt mycket CIA. Det kan man även höra Arnold prata om när han beskriver uppdraget han fick att undersöka Robot 70 händelser med Bofors och att Arnold inte hade koll på vad andra gjorde och de hade inte koll på hans uppdrag. Det blir tydligt att Arnold arbetat åt CIA tidigare. Vi återkommer lite senare med vilka andra uppgifter som styrker hur litet ett liv var värt. Men vi läser lite fler uppgifter om hur Bush bara kunde försvinna. In addition to the missing days, during Mr. Bush's 1978-79 presidential bid and then missing 21 hours on October 18th to 19th, 1980, according to former Green Beret, Lieutenant Colonel James Bo Gritz, Vice President George Bush went on yet another secret mission before the 1988 presidential election. According to Gritz, who received his information from Delta Force members at Fort Bragg, Mr. Bush held secret negotiations with Iranian officials on board an ocean liner off Antigua during the 1988 presidential election campaign between 10 p.m. on the night of August 11th and 2 a.m. on the morning of August 12th, 1988. Men när det gäller just George Bush och att han enligt ögonvittnen skulle ha deltagit i möte i Paris för att genomföra förhandlingen med Iran om att skjuta på att släppa den amerikanska gisslan tills efter valet, för att inte Jimmy Carter skulle vinna valet, så blir det nästan komiskt i de paralleller som påminner om hur Hans Holmér i sina efterkonstruktioner skulle ha varit i Borlänge under mordnatten, fast så många personer och belägg fanns för att det bara var en efterkonstruktion. Vi läser om hur Barbara grävde i uppgifterna rörande den tid när Bush flög till Paris fram och tillbaka. Where was George? Like the missing 18 minutes of Richard Nixon's Watergate tapes and the unaccounted for days in William Casey's campaign calendar, George Bush's October 1980 campaign schedule has a 21-hour gap, covering precisely the period that he was reportedly flying to meetings with Iranian officials in Paris. From approximately 10 p.m. on the night of October 18th, 1980, to between 7 o'clock and 8 p.m. on the night of October 19th, Mr. Bush's whereabouts are unaccounted for. This 21 hours would have been more than sufficient time for him to make a round trip to France with time left over for meetings in the US or in Europe. Mr. Bush's campaign records show that he was in Philadelphia on October 18th, where he met with newspaper editors at 1:55 p.m. Eastern Standard Time and later that night gave a speech, beginning at 8:40 p.m., at Widener University in Delaware County, Pennsylvania. After the speech, he was scheduled to fly to Washington, D.C., and had nothing on his campaign calendar for another 21 hours. At 7 p.m. on the 19th, Mr. Bush was scheduled to give an address to the Zionist Organization of America in Washington, D.C. He did give the speech. However, as we will see, Secret Service records indicate that he may have arrived over an hour late for the appointment. Though the national press carried numerous stories before the 1988 presidential election reporting the extremely serious allegations that Mr. Bush may have met secretly with Iranian officials in October 1980 to effectively fix the 1980 election, incredibly, no one of national stature, either in the U.S. media or national politics,
asked Mr. Bush himself to respond to the charges. Like the very possibility that the hostages' ordeal might have been prolonged for political gain, it was as if the very thought, let alone the question, was taboo in official Washington. As the October surprise story began to be carried on nationwide radio in September and October 1988, Washington journalists began calling Mr. Bush's White House office for a response. His official spokesman, Stephen Hart, strongly denied the charges, claiming that the then vice presidential candidate had taken private downtime at his temporary campaign residence in Washington, D.C., on October 19, 1980, to prepare for his speech that night to the Zionist Organization of America. Mr. Hart, however, provided no documentation or proof that Mr. Bush had in fact been at the campaign residence at 4429 Lowell Street, in Washington, D.C., during the time in question, and at the time of this writing not a single eyewitness has stepped forward to corroborate his claims. The closest such statement was given by Mr. William Corbett, a spokesman for the Secret Service, who told the Portland Oregonian that he had personally supervised some of Mr. Bush's security arrangements on October 19, 1980, but he acknowledged that he had not personally seen the vice presidential candidate during the time in question. Of more concern, however, is the fact that the account of Mr. Bush's own spokesperson, Mr. Hart, as to the vice presidential candidate's whereabouts on the night of October 18, when he was allegedly flying to Paris, conflicts with the Secret Service's own version of events. Mr. Hart told the Portland Oregonian that Mr. Bush flew from Philadelphia, where he had had campaign appearances, on the night of October 18, to Andrews Air Force Base outside of Washington, D.C., and went from there to his temporary residence in the nation's capital. Secret Service records obtained by the author, however, assuming they are accurate, show that Mr. Bush instead flew to Washington National Airport that night, October 18, arriving at approximately 9:25 p.m. Eastern Standard Time, the same airport, and about the same time at which pilot Harry Rupp says he met Reagan-Bush campaign manager William Casey, and by inference, where Mr. Bush would also have departed for Paris via New York. Clearly, one of the two accounts must be wrong. Mr. Bush would not have flown into both Andrews Air Force Base and Washington National Airport the same night. Som ni märker blir det rörigt i lögnerna när det till och med handlar om olika flygplatser. Precis som Barbara lyfter fram kan det alltså inte i uppgifterna stämma. Utan en av uppgifterna måste vara felaktig. Som vi tidigare tagit upp är detta ett ypperligt tillfälle att gräva vidare i lögnerna för att förstå varför det är på detta viset, och som jag har redogjort för så många gånger om Mårten Palmes vittnesmål under mordnatten, där uppgifterna om hur transporten och vem som körde vem är typiska uppgifter som inte går ihop när man försöker snickra ihop efterkonstruerade lögner. Av det enkla skälet att de inte är äkta och självupplevda. Då blir det ofta enkla misstag i detaljerna. Det finns såklart många fler belägg i boken om orimliga motsägelsefulla uppgifter, om just mötet i Paris och vilka som var där. Men som vi tog upp tidigare går det att fästa mycket större vikt vid ögonvittnen, som egentligen inte har någon som helst anledning att ljuga om vad de sett, som oskyldiga vittnen på Sveavägen på mordkvällen. Jämfört med planterade alternativa uppgifter och rena villospår i tidningar och annan media. Bush var såklart inte ensam i allt detta, och vi läser även lite om den personen vi lovade återkomma till, som myntade uttrycket oktober-surprise. William Casey, som var kampanjansvarig vid tiden för presidentvalet. That Bill Casey, whom Worthland had asked Beale to warn of the pending October surprise window of vulnerability, was William Casey, Ronald Reagan's 1980 campaign manager. A wily Irishman, he had been in charge of European Special Operations for the Office of Strategic Security, OSS, the predecessor to the CIA, in the latter part of World War II, and if ever there was a real-life wizard of OSS, it was Casey. He was the perfect spy, the author thought upon first meeting the lanky ex-spook. His incurable mumbling ensured that he would never have to use a scramble phone. The second thought that occurred to the author was that between Casey's speech impediment and Ronald Reagan's hearing problem, almost any harebrained scheme could wind up getting approved in a future Reagan-Bush administration.
with a campaign manager who had been responsible for clandestine operations inside Hitler's Germany and a vice presidential candidate, George Bush, who had been director of the Central Intelligence Agency when it intervened to affect the outcome of national elections. It was perhaps inevitable that the Reagan-Bush campaign, upon hearing about the window of vulnerability, would be tempted to apply the covert methods it had used to interfere with the political processes of other nations at home. Between them, Casey and Bush had intimate ties to the CIA, the majority of whose officers and agents wanted desperately to see a Republican victory, and many of whom thought George Bush walked on water. Casey also had intimate ties with Iran. He was a partner in the law firm, Rogers & Wells, which represented the Pahlavi Foundation of New York, the American branch of the family trust of the former Shah of Iran, whose admission to the United States had triggered the storming of the U.S. Embassy in Tehran and the taking of the hostages in the first place. In addition to Casey and Bush, the Republican campaign had access to a number of high-level former and active intelligence officials, on its payroll and working quietly in the background. One top Bush aide, Stephen Halper, who had been in charge of foreign policy for presidential candidate George Bush before Bush joined Reagan's campaign in July, was the son-in-law of Ray Klein, a former deputy director of the CIA and a member of the executive board of the Veterans of the OSS, which reportedly ran the CIA from behind the scenes. Vi fortsätter på uppgifter kring kampanjledaren William Casey och lyfter även in uppgifter om Licio Gelli från den italienska organisationen P2, som hade med meddelandet i telegramspåret att göra, som vi tog upp i ett tidigare avsnitt. According to a former intelligence official, after the Bonn meeting in mid-September, Licio Gelli, the Grand Master of an outlawed Italian secret society called P2, which had high-level links to the Reagan-Bush campaign, and another P2 member, Stefano Della Chai, met with Iranian officials in Geneva, Switzerland, to discuss the idea of trading U.S. arms for hostages outside the framework of Carter administration negotiations. According to former CNN reporter Kevin Sanders, George Bush had previously made Gelli and Della Chai CIA assets. At the inaugural ball on the night that the 52 U.S. hostages were released, Gelli was photographed in the place of honor at the official table next to Ronald Reagan. Beginning in 1981, shortly after the Republicans gained office, P2 reportedly became a key broker for secret U.S. arms shipments to the Khomeini regime, see Chapter 9. According to a reporter for the Pittsburgh Post-Gazette, Khomeini's hostage negotiator, Sadegh Tabatabai, also met in Geneva, in October 1980, with Iranian middleman Manucher Ghorbanifar to further discuss the arms for hostages proposal. Ghorbanifar, Iran's chief arms buyer for Europe, would later be used by William Casey, once he had become CIA director, to facilitate secret arms for hostages deals in 1985 and 1986. When the author first asked Mansour Rafizadeh, the former U.S. chief of SAVAK, the former Shah's secret police, about reports that top Reagan-Bush campaign officials had met with Iranian agents in Paris before the 1980 election, see Chapter 2, he responded, "Yes, and they had other meetings, in Geneva, in Zurich, and in the Middle East." Här ser ni att det redan funnits starka kopplingar och att personer varit tillgångar till CIA. Och ja, det stämmer. William Casey blev alltså sedan chef för CIA efter hela denna händelse. Det här är en av de verkliga parallellerna med Palmemordet. Många som var delaktiga i händelserna under mordnatten i den samtidiga övningen blev alltså befordrade i sina roller, och hela tiden fanns det personer på alla de högt uppsatta positionerna i samhället som kunde fortsätta att mörklägga Palmemordet. Det finns också många exempel i boken på hur händelserna ska skyddas och mörkläggas. Det beskrivs också i detalj hur det sker, genom att ljuga, vilseleda och skapa hemsnickrade narrativ för att kunna bortförklara och undvika genom trovärdigt förnekande. And Mr. Reagan's vice president, George Bush, directed the Central Intelligence Agency, which perceives one of its primary functions to be to lie, to mislead, and to spin carefully constructed webs of plausible deniability. As my former supervisor and mentor, President Reagan's first domestic policy advisor, Dr. Martin Anderson, ever stressed, "It's always compared to what?
compared to the record of veracity of the officials in the Reagan-Bush administration who have said that there is nothing to the October surprise story. The testimonies of those who insist it is true deserve at least an equal hearing. Unlike the now exposed liars from the covert layers of the Reagan-Bush government, they may not always be socially reputable. One has even been charged with a crime, which he is appealing. Some claim to have worked with the CIA, but will not identify themselves, and others who have identified themselves have been spurned by CIA spokesmen. But truth, like politics, makes strange bedfellows. We have no choice but to take it where we find it. Det är även förlängningen av allt detta, som är en så viktig del i boken. När väl Reagan suttit som president under nästan hela kriget mellan Iran och Irak, så blev det 1988 dags för nytt val och för George Bush att bli president och fortsätta på samma administrationsagenda. När då Barbara gör sitt med att försöka nå ut med hur kampanjen 1980 bedrevs i det dolda, så blev hon nedtystad och inte uppmärksammad. Ofta blev hon felciterad och förvanskad och förminskad i pressen. När hon väl försökte fråga och ta reda på vad som pågick, så kom det ofta att handla om förklaringar som nationell säkerhet. Vi läser Lord of the Lies. Above and beyond the elitist attitude that pervades modern newsrooms and results in reports biased, often unconsciously, towards giving the benefit of the doubt to official, over, non-official sources, another more insidious factor lay behind censorship and ridicule of any information that the White House deemed not to be in its interest. This applied not just to the October surprise story but to any information or news analysis unfavorable to either presidential candidate George Bush or vice presidential candidate Dan Quayle. Unfortunately, when the vice president of the United States becomes a candidate for president, what is merely a personal political interest is too easily equated with the national interest, and censorship is all too often rationalized in the interest of national security. This hidden factor, which influenced which stories would reach the American electorate and which were likely to be given credence by editors, was headquartered at 1600 Pennsylvania Avenue. There, a White House office had been established which treated the American public, its elected representatives in Congress, and the US media as if they were literally enemies in time of war. Det var helt enkelt så att den djupa staten hade ett så stort grepp om media och kunde påverka valet genom att vifta bort de sanningar som tidigare skett i val. Nu var alla kontrollerade av CIA och de personer som redan varit inblandade i de tidigare riktiga smutsiga affärerna, och mycket föll in under begreppen som den nationella säkerheten. Påminner väldigt mycket om vad som drabbat svenska personer som trakasserats och fått påhälsning och hot, om vad som kommer hända om de fortsätter att gräva i Palmemordet. Vidare i mörkläggningens tecken finns det även paralleller till hur kommissioner och granskningar bara blev spel för gallerierna när de blev begränsade i tid, så att de inte skulle kunna gräva fram saker som hänt innan ett visst datum eller år. Finns här paralleller till hur våra låtsasgranskningar också omfattades av begränsningar. Vi läser exempelvis om hur de hanterade den så kallade Iran-kontraskandalen. Many covert operations, by their very nature, are lies. Even the revelations of the Iran/Contra affair were part of a covert operation on a vast scale. The big lie of the Iran/Contra scandal was the general impression left with the public that Israeli shipments of U.S. arms to Iran did not begin until 1985, and then only reluctantly in an attempt to get Americans who were first taken hostage in 1984 out of Lebanon. The Senate Intelligence Committee, the Tower Commission, and the Iran/Contra Special Prosecutor's investigation therefore focused only on events from 1984 forward. This arbitrary time limit on where they looked for an explanation of the origins of U.S. arms deliveries to Iran, whether self-imposed or by outside mandate, was justified on the grounds that the alleged Contra diversions didn't take place until Reagan's second term. The real purpose of these 1984 forward limitations, in fact, was to divert attention away from reports that massive quantities of U.S. arms and spare parts had been being shipped to Iran from the United States and Europe, as well as from Israel, beginning almost immediately after Mr. Reagan and Mr. Bush gained the White House in 1981.
I USA har de även ytterligare verktyg och metoder att skydda och tysta personer genom att de kunde ge pardons för personer som varit inblandade i de skandaler de själva varit med och orsakat. Iran-Contra. Claridge has said that he had no involvement in the later illegal diversion of funds to the Contras. Claridge was indicted in November 1991 on 7 counts of perjury and false statements. On Christmas Eve 1992, in the waning hours of his presidency, George H. W. Bush pardoned Claridge before his trial could finish. At the same time, Bush pardoned 5 of Claridge's associates in the Iran-Contra affair, including former Defense Secretary Caspar Weinberger, Elliot Abrams, a former Assistant Secretary of State for Inter-American Affairs, former National Security Advisor Robert McFarlane, and former CIA employees Alan Fears and Claire George. The final version of the Walsh report concluded that there was strong evidence that Claridge's testimony was false. Den styrande CIA-chefen kunde även dela ut medborgarskap till ett 100-tal personer varje år, vilket användes för att premiera de som varit med i operationerna. Vi läser. In 1983, the Iranian-born Hakim, who reportedly attended at least one of the October 1980 Paris meetings with William Casey and Iranian officials, was made a U.S. citizen on the personal order of Casey, who as CIA director, was allowed by law to bestow citizenship on up to 100 foreign nationals each year, for national security and intelligence reasons. Så vissa personer blir befordrade inom CIA-organisationen, andra blir fängslade och tystade. Vissa blev flyttade till USA och andra dog, eller bara försvann. Vi läser. Brennicke's testimony goes on to state, the people involved in that meeting of October 20th, 1980, there has been, in the course of the last 8 years, a systematic attempt by the U.S. government made to discredit these individuals, and, in my opinion, to cause the death of some of these individuals. And, in my opinion, the reason for that is that they were privy to information that people didn't believe that they would keep quiet. That is, the principals involved in these meetings did not believe that individuals such as Harry Rupp and I would keep this quiet. He also revealed that I do have access to and can obtain for the court copies of invoices and details that relate to the purchase and later reshipment of those weapons. In addition to the individuals named thus far as having allegedly been involved in the October 19, 1980, Paris meetings, Richard Brennicke also mentioned a General LaFace and Reagan's then campaign foreign policy advisor, Richard Allen. Som några svenska personer som visste om eller grävde i omständigheter runt smutsiga vapensmugglingar kan inte deras liv ha spelat så stor roll när det var så många högt uppsatta inblandade och att det handlade om så stora ekonomiska delar som skulle hanteras. En person som Barbara intervjuade sa att du kan bli dödad bara för att du vet om vissa saker. Vi kan ju bara ta och snabbt scrolla igenom listan över alla de personer som har dött eller skadats som Barbara listar i slutet på sin bok. Mycket finns nog att hämta i de lagar och regler som drevs igenom under 80-talet i USA. Vi läser om licensen för att döda. President Reagan signed intelligence authorizations in 1984 and 1985 which were considered licenses to kill, according to top government officials. As we have seen, Oliver North and Amram Nir's U.S.-Israeli covert operations were authorized by a still secret accord, never revealed to the Congressional Intelligence Committees as required by law, which may have also authorized political assassinations in the name of counterterrorism. We have seen that Vice President George Bush met with Amram Nir in Israel in late July 1986, when he could have signed the accord with Israeli Prime Minister Peres, for whom Nir worked. Author Seymour Hersh has charged Oliver North with being President Reagan's assassination planner. We have reviewed reports that North boasted that anyone who leaked or threatened to reveal the administration's secret Iran initiative would be killed, and that some of the North Secord Hakim team were reportedly involved in political assassinations under the umbrella of counterterrorism. Given this context, it is instructive to note what has happened to many of the individuals who were reportedly involved in, or knew about, secret negotiations between Iran and the 1980 Reagan-Bush campaign, and or about secret U.S. arms deliveries to the Khomeini regime in the early 1980s. Nu började stämma en hel del med vad Chip Tatum uppgav,
i tidigare avsnitt. Om hur han och andra avdelningar blev ombedda att mörda och kontrollera regimer runt om i världen och till och med hemma i USA. Kanske de var så att de nu bara såg Palmes robot 70 bulvansmugglingar till Iran, som orsakade sådan otrolig skada mot amerikanska transportfartyg i Persiska golfen, bara var en form av motattack mot terrorism. Är det inte då mycket enklare att fatta sådana beslut då, som att göra sig av med Palmes smugglingar och en ubåtshamn i Libyen? Är det inte bara ett beslut i linje med hur de drev USA på den tiden i utrikespolitiken? Är det till och med så att man förstår beslutet, även om USA i grunden stod Sverige mycket nära, som Arnold försökte förmedla? Så den stora behållningen med boken, även om den då är rörig i detaljerna, är att det finns så många paralleller till hur mörkläggningen i Sverige kring Palmemordet genomfördes. Det var alltså samma administration och samma personer runt SIA i samband med skandalerna kring valet 1980 som sedan höll i tiglarna under hela 80-talet, när det samtidigt pågick ett krig mellan Iran och Irak, som man får kalla ett proxykrig mellan öst och väst, om man tittar på vilka länder som levererade vapen till de olika sidorna. Utan att försöka blanda mig i hur Sveriges robot 70 passar in i övrig krigsmateriel i kriget, då jag inte har någon kompetens, så finns det i alla fall uppgifter som jag finner tidsmässigt intressanta för att det skulle kunna ha någon koppling till vad som kan ha hänt runt Palmemordet. Det är nämligen tiden och den kontexten som blir intressant att bilda sig en uppfattning om. Det var nämligen just vilda västern i världen, baserat på vapenleveranser för att stötta andra sidan i kriget. Det här jag trots allt skulle vilja nyansera Arnold Sundqvists uppgifter något och försöka förklara varför jag menar att han inte riktigt förstod omfattningen av vapenleveranser till Iran från övriga länder i världen. Som vi tidigare rapporterat om, så var det många länder i Europa och världen som levererade vapen till Iran. Det var till och med så att redan 1983 hölls ett G7-möte där USA uppmanade andra länder att köpa olja från Iran för att kunna försörja konflikten med mer vapen. At the Williamsburg summit where leaders of the 7 Western powers met in 1983, President Reagan called for restoring Western economic ties to Iran. The implementation of that decision led to an increase in Iranian oil exports to the West and therefore to increased revenues, which the Khomeini regime used to purchase arms and ammunition for its war with Iraq. It was this boost in income and new weapons purchases that allowed Iran to achieve military equilibrium in the Iran-Iraq war by the mid-1980s. Ville Palme gärna vara med där? Var det därför även Palme började sälja mer vapen runt 1984? Förutom alla möjliga vapenleveranser som tas upp i boken från olika länder, så är det till och med komiskt att just Israel var en av de stora skepparna av vapen till Iran, vilket låter helt galet med tanke på dagens konflikter i Mellanöstern. Förklaringen var helt enkelt att Israel såg Irak som ett större hot, och därför handlade det om att stå på rätt sida i konflikten, vilket såklart underlättades av att även väst var på samma sida. Här menar jag verkligen att, om nu Sverige skulle ha velat sälja vapen till Iran, så skulle inte det ha varit en så stor affär med tanke på den stöttning som väst gav Iran under denna tid. Det är här Arnolds uppfattning om hur Palmes smugglingar av robot 70 egentligen inte var någon så stor sak. Det skeppades ändå så mycket amerikanska vapen till Iran under denna period, så jag har svårt att köpa detta med alla exportrestriktioner som Arnold berättade om. Jag menar att det skulle kunna bero på att den informationen var den som Arnold fick och som hörde till hans roll och hans uppdrag, utan att Arnold fick reda på hur mycket annan amerikansk utrustning som skeppades till Iran. Alternativt är det något som jag inte förstår i denna motsägelse som jag uppfattar att det handlar om. Att Palme gick bakom ryggen på Bush och gänget, det råder det ingen tvekan om, och att hoten var så pass allvarliga att det skulle kunna ta handlat om Palmes liv i slutänden. Men primärt menar jag att det handlade om den direkta skadan som dessa vapen orsakade i Persiska golfen som huvudorsak till varför USA var så hårda. Det finns nämligen exempel på många händelser som skedde vid tiden för Palmemordet och som har med andra vapenförsäljningar att göra, som stöd för mitt resonemang. Both Richard Brennicke and House Hanglavi have flatly stated that the defendants in this Manhattan, Sting, case are innocent. Brennicke claims that they had been assured that their planned arms sales to Iran had received explicit authorization from Vice President Bush,
as part of the secret White House policy of allowing U.S. arms shipments to the Khomeini regime. Defense attorneys had even subpoenaed Vice President Bush as a witness in the case. At the first high-level White House counsel called to decide what to tell Congress and the American public about the newly exposed U.S. arms sales to Iran, one participant in the Situation Room meeting acknowledged that the defendants' $2.5 billion arms deals were probably private, but with U.S. government knowledge. Tapes of telephone conversations with defendants in the case confirmed that they understood they had received White House authorization for their arms deals at the very time that President Reagan signed a draft, finding on January 6, 1986, authorizing secret U.S. arms sales to Iran. The president signed the final version of this funding 11 days later, on January 17, 1986. Shortly before George Bush's inauguration as president, the prosecuting attorney in the case dropped all indictments against the defendants, stating that the Department of Justice knew that it would be losing a headline case. Även andra förhandlingar skedde samtidigt som Palmemordet. In interviews with the author following the publication of his under oath testimony, Mr. Brennicke revealed many other significant details of the story. He claimed that he had collected intelligence for the CIA in the Middle East and in the process, had developed a close working relationship with two officials in the Iranian government, who had attended the Paris meeting of October 20, 1980 in addition to Cyrus Hashemi. In several memos sent to Reagan-Bush administration officials between November 30, 1985, and February 25, 1986, Mr. Brennicke alluded to these high-ranking Iranian officials, who, he claimed, would only deal through him in arms negotiations as part of normalizing relations with the West. Det finns även en specifikt och anmärkningsvärd händelse som kan vara intressant när Iran helt plötsligt vägrar en leverans för att de vill ha en nyare version av vapen. Mr. McDuffie's information may also make sense of one of the central mysteries of the Iran/Contra affair. Why, in November 1985, Iran refused to accept 18 Hawk missiles it received from Israel, and why President Reagan's emissary Robert McFarlane delivered advanced Hawk missile parts during his now famous late May 1986 trip to Tehran. If Iran had already received upgrades for its Hawk systems beginning in 1981, as McDuffie claims, Khomeini's agents would have been expecting the advanced equipment and would have recognized that they were being delivered outmoded merchandise in 1985. It is possible that the particular part used in the Hawk radar subsequently sent to satisfy their demands was the upgraded Hawk radar subsystem McDuffie says had been delivered to the Iranians in the early 1980s. During the Iran/Contra hearings, Oliver North confirmed that Iran had rejected Israel's Hawk missile delivery of November 1985 because they had expected to receive Super Hawks, or I-Hawks capable of destroying high-flying Iraqi bombers instead. Här kan man ju bara spekulera, kanske mest baserat på tiden för händelsen i maj 1986, att det kan ha varit så att Irans avsaknad av leveranser av resterande Robot 70 och att de förstod att USA låg bakom mordet kan ha inneburit att de nu ställde högre krav på vad de faktiskt fick levererade till sig från USA. Att USA på något sätt fick ersätta uteblivna Robot 70 till Iran med en mycket nyare modell. Tror ni att det kan vara relevant? Tyvärr är väl världen så sjuk att det behövs krig mellan varven för att rensa ut äldre vapen och att ge plats för nya. För många svenskar som nu undrar hur vi kan skänka så mycket vapen till Ukraina, så kanske det är en nyhet för ett mångårigt krigsmaterieltillverkande land som det lilla neutrala Sverige. Så min generella kritik mot Arnolds berättelse handlar mer om att det ändå var vilda västern i världen, speciellt från västs sida mot Iran. Förklaringen till att Arnold inte lyfter in detta i sitt resonemang ligger faktiskt i det han själv säger. Han var bara informerad om sin del och visste inte om vad andra gjorde. Den vanliga nidtono-basis som ofta används i militära sammanhang. Precis som vi tagit upp tidigare var det Bushs linje med att hantera allt som missions- eller uppdrag, vilket också genomsyrar många av de berättelser som andra CIA-representanter har redogjort för. Det är väl ett sätt att kunna leva med det hela, att se det som ett uppdrag,
som behöver genomföras utan att man förstår de vida konsekvenserna av det och att de sedan får skyddas till varje pris. Som tidigare helikopterpilot åt CIA så låter även på Arnold som det har genomsyrat hela hans bild av det uppdraget han fick att kontrollera exporten från Bofors till Iran. Det är också här i förlängningen som jag menar att problemet inte var Palme som vapenhandlare i stort i världen, utan att han specifikt orsakat stor skada i den Persiska golfen genom att sälja det väldigt avancerade vapnet till Iran. När Iran trakasserade annan trafik där. Jag menar att det är här skon klämde. Varför det kan ha varit så allvarligt med att Iran trakasserade sjötrafiken i Persiska golfen kan ha berott på vad länderna i konflikten faktiskt betalade för alla vapen och förnödenheter. Det är nämligen så att vapenförsäljningarna i kriget till den största delen betalades med olja. Även om Iran fick problem senare att betala i olja och då även började betala i heroin. Vi läser. Apparently beginning about 1984, the Khomeini regime ran low on cash to buy arms and turned to heroin as a medium of exchange to finance its military needs. The source of this heroin was reportedly both Iran and the Syrian-controlled Bekaa Valley of Lebanon. 70 the drugs, used as partial payment for arms, were shipped by truck to the Italian towns of Verona and Trento. With the reported assistance of the former chief of Italian military intelligence, SISMI, and P2 member, General Santorito, and other top Italian officials, the narcotics were then exchanged for weapons which were smuggled to numerous destinations, including Iran. Significantly, Manuker Ghorbanifar, Iran's chief arms buyer in Europe, has been reported to be a drug dealer as well as an arms dealer who bartered protection for the shadier side of his operations in exchange for intelligence information and assistance in the secret Iran/Contra deals. Poängen med resonemanget är att även överväga att även om strider på land och i luften mellan länderna så var inte det något problem för öst och väst eftersom det bara drabbade proxyländernas befolkning. Men att Iran med avancerade svenska vapen gav sig på nödvändiga transporter på fartyg i Persiska golfen kan ha varit det som gjorde att Bush och gänget reagerade så starkt och kraftfullt i de hot som uttalades. Att det gjordes bakom ryggen på USA, precis som stödet för ubåtshamnen i Libyen var ett stort problem, blev även tydligt under Arnolds redogörelse. Varför jag även lyfter in resonemanget med att Iran vägrade äldre vapen innebär att jag spekulerar i att det var just det här som var problemet för Palme i vapenaffärerna med Iran om Robot 70, att han redan hade sålt 400 stycken. Pengarna var förmodligen redan skeppade till krig på amerikanernas bakgård. Palme försökte tysta Arnold genom att anklaga honom för industrispionage, som jag egentligen inte tror var en så främmande idé 1986, för att kontrollera en person, men för att kunna slutföra leveranserna när han tidigare i valtiderna hindrat leverans. Jag tror att det kan ha varit så enkelt, och i samband med det så blev det ett mission för Bush, som via sina P2-kontakter instruerade sydafrikanska yrkesmördare att skrida till verket. Påpekar att det finns stort utrymme i dessa resonemang för felaktiga tolkningar, okunniga antaganden och pinsamt naiva slutsatser. Det finns förstås 1000 andra saker som kan ha spelat roll i sammanhanget som jag inte har en aning om. Men min stora poäng baserat på dryga 3 års grävande är att i alla fall komma fram till ett rimligt händelseförlopp som så förenklat varken gör den ena eller andra sidan till något ont, eller gott, eller bra, eller dåligt. Det blir till en rimlig förklaring att utreda vidare kring och försöka diskutera med andra om. Så den stora behållningen med boken har varit att förstå vilken era som Palmemordet utspelade sig. Att det var i krigstider där liv, vapen och mycket stora summor spelade en väldigt stor roll i världen. Vi har ett styrande gäng i USA som mer eller mindre styrs av den djupa staten med en skådespelare som frontfigur, där de nyligen lyckats med en mörkläggning av att påverka valet i USA 1980. Vi har sett många paralleller till hur Palmemordet mörklades på liknande sätt. För Sverige och Palmes del, med tanke på allt galet som utspelade sig under 80-talet, med Iran inblandad i nästan allt, är det inte så svårt att förstå om Palme både i sin roll som fredsmäklare, intresse i svensk export av materiel och vapen, var väldigt medveten om vad hela Reagan-Bush-admin höll på med, och också därför fanns det skäl att plocka bort Palme.
Det var helt enkelt inte ovanligt att göra det med folk. En världskänd statsminister, omtyckt i stora delar av världen, är också svår att sätta dit, eftersom hans röst inte kan tystas på samma sätt som andra, mer obetydliga personer indragna i denna soppa. Därför landar jag faktiskt i, som även de högt uppsatta representanter antydde, som Rickard Reves pratade med, 1 år efter mordet, att det nog bara var Palmes naivitet, som gjorde att han trodde han kunde spela dubbelspel i den smutsiga krigshetsande och ekonomiskt starka vapenkorruptionen i världspolitiken. Jag menar att det var den oskulden som försvann på mordkvällen. Den oskulden som ledde till att Sverige blev lika korrupt som andra västliga demokratier. Ett starkt belägg för det är det som hände Jerry Martinger. Men mer om det framöver. Rekommenderar i alla fall boken för att bättre förstå hur länge som den djupa staten har styrt världen, och för de som naivt tror att demokratier i världen inte har påverkats, så finns det även en del i boken. Donald Gregg must have been even more baffled by documents obtained by Washington, D.C., attorneys that showed there had been not just one, but 17 meetings between himself and Mr. Rodriguez regarding the illegal Contra supply operation. Clearly, the veracity of Mr. Gregg's own statements and memory remains open to serious question. Given the problems with the above alibi, could Donald Gregg, who was a manager in the Operations Directorate when George Bush was CIA Director in 1976, have acted to interfere with a U.S. presidential election on behalf of the man whose staff he would join only months later in 1981, and whose own national security advisor he would become shortly thereafter? Mr. Gregg, in fact, was an old hand at fixing national elections. In a speech at the University of Texas in 1976 while working for George Bush at the CIA, Mr. Gregg recalled that he had taken part in a covert operation to interfere with an election campaign in Japan. That same year, 1976, the CIA also reportedly intervened to affect the outcome of elections in Jamaica. Som ni minns påverkade TV4 EU-valet nyligen med sin kampanj mot Sverigedemokraterna. Lyssnar man på vad Elon Musk nyligen berättade om att Biden-administrationen inte ville be om hjälp att hämta hem de övergivna personerna på den internationella rymdstationen för att han inte ville att Musk som stöttade Trump skulle bli hjälte, så måste man börja ta till sig vilken sjuk värld vi lever i. Så för alla som ni köpt hela narrativet om Rysslands fullskaliga invasionskrig i Ukraina, utan att ens försöka ta reda på vad som föranledde hela detta proxykrig och NATO-utvidgande från den amerikanska djupa staten, så kommer det bli ett tufft uppvaknande framöver. Och att Sverige just nu håller på att krigshetsar som ett av de värsta. Länderna är bara tecken på hur historien upprepar sig, så länge som befolkningarna i världen inte får reda på sanningen och av de folkvalda politikerna blir förda bakom ljuset. Det är inte demokrati i min värld. När ni nu också förstår vilken riktigt smutsig valkampanj som skedde i USA 1980, så är det värt att fundera på hur Palmes medlarroll i kriget mellan Iran och Iran, och om det faktiskt var så att Palme även var inblandad i att hantera den smutsiga fördröjningen mellan USA och Iran och gisslansituationen. Bara den delen skulle ju, som ni nu förstår, kunna ha varit något som personer dog för. Och glöm aldrig nu Arnolds berättelse hur Bofors Robot 70 användes på dessa snabbåtar i Persiska golfen, som han var med och avslöjade, när vi ännu en gång läser den delen som jag menar är den absolut viktigaste i boken Oktobers surprise, och som jag menar ringar in det som är bakgrunden till mordet. In February and March of 1980, he had also served on behalf of then Secretary General of the United Nations, Kurt Waldheim, as a mediator in the U.S.-Iran hostage crisis, without result. According to informant Y. Palm had also engineered another major arms deal in which Sweden's Volvo company would supply motors for speedboats, used by the Iranian Revolutionary Guards to harass tankers and escort ships in the Persian Gulf during the Iran-Iraq War. There have been a number of intriguing leads as to who might be responsible for the assassination of Olof Palme. At the time of this writing, however, no proof has been presented for any of them. Informant Y claims that Italian P2 leader Licio Gelli sent a telegram to an associate shortly before the Palme murder assuring him that the Swedish tree will be felled, and to tell our good friend George Bush.
Tillsammans med Chip Tatums uppgifter om att George Bush gav sydafrikanska utförare att genomföra dådet och att Anthony Whites syntes i Säpos lokaler bara dagar efter mordet, poliser som såg Craig Williamson i IPAs lokaler på mordnatten, så hoppas jag att det inte finns några som längre kan tveka om att de belägg som nu lyfts fram i en helhet är något som skulle kunna förklara hela denna totala mörkläggning av Palmemordet. Nu återstår bara att försöka ta reda på hur själva mordet och övningen kan ha planerats. På något vis sätter detta i alla fall för stunden punkt för grävandet kring beställaren George Bush och tidseran runt mordet rörande det som då troligen låg till grund för Palmemordet. Men jag vill gärna avsluta med att även väcka tankar om hur George Bush väg fram till att han blev chef för CIA kan ha skett. Det finns nämligen uppgifter om att han redan kan ha varit inblandad i mordet på John F. Kennedy 1963. Det finns uppgifter på att George Bush var i Dallas när mordet ägde rum. Det finns uppgifter på att han var en av dem som var inblandade, och det har nyligen kommit fram uppgifter om att han var kopplad till CIA vid tiden för JFK-mordet och inte, som han själv uppger, långt senare. Kopplingen ska ha att göra med hans fars förehavanden och inflytande i USA tidigare. Det finns nämligen en lång dokumentär som tar upp en hel del runt JFK-mordet och andra viktiga händelser genom åren. Eftersom jag endast grävt djupare i Palmemordet så begränsar jag mig bara till det som rör det, och därför påstår jag verkligen inte att allt i programmet är sant. Men det finns definitivt många uppgifter jag gärna skulle vilja gräva vidare i. Det finns grundläggande uppfattningar om Operation Mockingbird och MK Ultra som jag redan har tagit upp i olika sammanhang, som jag tror mycket på. Jag hoppas att ni som följt kanalen i alla fall har en mycket bättre kunskap i att verkligen vara kritisk och kunna sålla bland det som är intressanta och relevanta uppgifter att gräva vidare i, och vad som bara är spekulationer och egentligen inte har något värde för att sanningen ska kunna komma fram. Jag hoppas att ni nu, med allt vi redogjort för på kanalen, är bättre rustade att skilja på viktiga detaljer, utan att rakt av köpa alla sanningar, eller kanske då ännu värre reagera på en detalj som osanning, och därför förkasta allt som finns med som belägg i programmet. Båda sätten är precis lika dåliga när det handlar om ett så objektivt utredande som möjligt. Även jag har lyft fram uppgifter som Claes Hedberg kommit med tidigare som är viktiga och relevanta, att tecknerska Sanna T. bara fått sett bilder på 3 möjliga personer hon sett, i förhållande till vittnet Wennerling, som blir hjärntvättad med 1000-tal bilder. Sanna T., som inte heller ville uttala sig om något, innan hon hört sig för med Palmeskenutredningen. Viktiga uppgifter man kan använda sig av, utan att köpa Hedbergs övriga, helt galna, på gränsen till sjukliga slutsatser om vad som hänt runt Palmemordet. Så försök verkligen att ha varje del för sig och tolk, värdera och bedöma relevansen för Palmemordet. Länken till JFK-programmet hittar ni i beskrivningen. Jag menar i alla fall att om det skulle vara så att George Bush redan var inblandad i JFK-mordet, så är det inte så långt att förstå hur Palmemordet kunde genomföras av samma CIA som lyckades ha ihjäl sitt eget lands president och komma undan med det. Då finns det verkligen kompetens, resurser och erfarenheter att sköta mörkläggningar, och det är därför uttalanden från personer som intresserat sig för JFK-mordet känner igen att Palmemordet har CIA skrivit rakt över sig.